Jag hade aldrig gått och starta påsk idag. Ja, men ingen hade gått med på det. Men tänk att det är en sån här kristen talesperson. Och så kallar man till sig någon PR-byrå. Och så säger man, hej! Jo, så här är det va. Att vi har en kristen högtid. Som handlar om att vår frälsare blev uppspikad på ett kors. Och han dog under fruktansvärda plågor. Men sen så återuppstod han igen. Och alltså, vi vill så gärna hålla det här minnet levande. Har ni några tankar om hur vi kan göra det? Och han är bara så, ja. Kycklingar! Va? Ja, en jävla massa kycklingar! Det är det vi ska ha. Och hönsfjädrar! Och så kan man sätta fjädrar i kvistar. Och vi ska ha ägg. Mest ägg egentligen. Kommer handla till 90% om ägg. Allt det här. Och så kan barnen måla ägg. Kan måla ägg i kulörta färger.